ett års tid har vi byggt om den här gamla bussen till vårt framtida hem. Och i oktober är det äntligen dags. Då ger vi oss ut på en jorden runt-resa. Och den här veckan bygger vi sittbänk och äntligen målar vi vårt badrum. Ja, jag vet inte, det gillar jag inte. Välkommen till en ny video och välkommen till vårt byggkaos. Förra veckan kom ju ingen video för att det saknades grejer till vårt badrum. Det har dock kommit, men det har uppstått lite andra problem i det här badrumsskapandet. Häromdagen när vi ska sätta dit den här våtrumsväven som ska göra att det blir ett våtrum. Det var så kaosigt, det var kladdigt, den trillade ner, det fäste inte. Alltså det var sånt kaos. Och eftersom att vi behövde liksom klippa ny väv för att den gamla liksom inte gick att återanvända, och så tog ju vår väv slut. Vi har dock beställt ny väv och förhoppningsvis kommer det den här veckan. Men under tiden så tänkte vi påbörja lite andra grejer som vi behöver få färdigt för att vi ska kunna registreringsbesikta den. Jag påbörjade sittbänksbyggandet lite igår och tänkte fortsätta på det idag. Nu går ju till 53. Eftersom att vi har en rektangulär form på vårt hjulhus så måste ju liksom själva sitsen vara rektangulär. Och först dividerade vi om vi skulle ha ett ryggstöd, men eftersom att den är så himla, den är ju typ 50-90. Så det är en ganska konstig form och då blir liksom ryggstödet ganska brett. Så vi sa att vi istället bygger en sittbänk och så får vi massa förvaring i den här bänken. Och så, jag var väl lite sådär skeptisk för det ser kanske konstigt ut med 2 sittplatser mot köket när köksbordet är här. Men jag tror att det här blir bra, vi kan ha tvättkorg här i och lite sådana saker. Och sen så kan man ha någon fin blomma och lite böcker och så här. Så jag tror att det blir ganska bra faktiskt. Det jag håller på att göra nu är ju då att bygga en sittbänk så att man kan sitta vid köksbordet. Man kan också typ halvligga lite, det blir som en läshörna. Med massa kuddar och lite växter och lite böcker och sådär. Och sen så blir det väldigt mycket förvaring i den här. Vi har ju faktiskt inte haft någonstans att ha vår tvättkorg. Så det här blir ett jättebra ställe. Att liksom, vi ska göra något så här typ tvättinkast eller så. Så att man liksom bara in med tvätten så att det inte ligger massa grejer framme och sådär. Det vill man ju inte när man bor så litet som vi gör. För vi har ju båda alltså de här klossarna som vi kan sätta på och sen väggen. Jag vet inte hur stabilt det här är. Vi vill risk att det spricker eller släpper. Du har ju en ribba här nere. Går du inte sätta i den istället? Nej, det finns inget skruva vinkeljärn på det. Det är de som fyller med. Ja, de är ganska smala. Det är bra. Så... Det var öppen. Så då har jag
borrat ett hål på klossen som skåpet ligger på. Och dragit spännband. Och så ska jag göra på andra sidan. Och så ska vi spänna fast kylskåpet med spännband. Fan vad smart. Och så sitter den på 2 klossar också. Det blir Så då kommer den sitta jättehårt. Jag har väldigt goda nyheter. Vårt paket med väven till vårt badrum har kommit. Så jag ska åka och hämta det nu. Det innebär att vi kan faktiskt börja på vårt badrum. Eller fortsätta med andra ord. Ja, alltså... Det regnar! Det är alltid lite så när man jobbar med bussen. Man vet liksom inte om man har lagt några grejer ute. Eller typ slipmaskiner eller el eller... Jag är så glad att vi fick det den här veckan. För att jag känner så här, varje gång man typ lovar er att vi ska göra någonting och så blir det inte så. Så känns det som att man sviker er. Men jag tror också att badrummet kommer nog få bli 2 delar. Så det vi ska göra liksom grundarbetet den här delen. Och sen kommer vi smycka och göra det estetiska nästa vecka. Det ska bli så kul. Nu ska vi hämta ett paket till med vår duschblandare. Vi har ju bara hittills fått vår duschslang liksom. Så nu ska vi få vår blandare. Nu åker vi hem och fortsätter på bänken. Du sätter jag fast den allt för gott. Det finns ju faktiskt ett par på Instagram som har spindel till huset. Den heter Sprout. Är det så? Ja. Ni får vara samma dom. Var inte en sån millimeter eller... Millimeter, mikromillimeter skulle jag nog snarare säga. Ja, var inte sån för det skull. För guds skull. Det var fan alltså inte enkelt att sätta det här. Det är ett helvete. Det var att borra i de här reglerna och dra över lös. Voila! Alla! Tänk så här, du spacklar det och slipar och målar en vit. Och så gör du en liten tavla här. Eller så, är på sånt. eller så är det här vi har den här kartan. Istället för kylskåpet så har vi en karta där man Exakt. ställer veva på. När vi öppnar upp det så ser det hur något fint här på. Det är mycket finare än den här. Mm. Det kan vi väl ha. Kartan här. Mm. Wow, vad snyggt! Alltså vi tänkte att när vi ändå är ute och kör så mycket så kan vi lika väl göra reklam för vår YouTube. Prenumerera på kanalen.
Har du den? Ja. Det lite. Det enda jag behöver i mitt liv är ju Kajsa och ett kök. Och ett kylskåp. Duktig du var. Där. Du också. Du har sett fast hela vårt kök. Det är dags att fortsätta med badrummet. Jag ska visa er hur långt vi kom förra gången. Så då var vi färdiga med taket. Sen inväggen då. Duschväggen kvar och andra sidan och där nere. Det systemet vi använder heter Teknos våtrumssystem. Och går ut på så att man först målar med ett lim typ som man spär ut med vatten. Om man har då plywoodväggar som vi har, eller så här obehandlade väggar. Och då förbereder man det och så målar man. Det gjorde ju vi för typ 2 veckor sedan. Och sen målar man med den här grundningen, den heter Timanti V. Så målar man med den grundningen outspädd. Och sen klistrar man en våtrumsväv på. Och sen så målar man med den här Timanti V igen, vått i vått då. Och sen är det redo för den här färgen man ska ha på badrummet. Så det Ali gör nu är ju då att måla dit väven. Och sen så ska det torka i 4 timmar. Och sen ska vi måla med vår fantastiska smaragdgröna färg. Så det är det vi håller på med nu. Och så vill vi bara hoppas att den här lilla Timanti V-grejen räcker. Så håll tummarna. Det var ju det här som var ett av våra problem. Att första gången vi försökte sätta den här väven, att vi upplevde att det blir liksom väck i den här väven. Och vi vet inte hur tacksam den här färgen är som vi ska måla med. Och det var ju därför vi typ rev bort hela väven. För att man vill ju inte att det ska vara liksom väck och skarvar och skavanker och sånt. Vi har aldrig gjort det innan så vi har ingen aning om hur mycket det syns sen efteråt. Man vill ju att väggarna ska vara släta och fina liksom. Men alltså det verkar ju... Det ska tydligen vara ett jätteenkelt system. Och det är det väl liksom rent så. Man sätter dit en väv och målar. Men det svåra är ju att få det snyggt. Man får ju bara hoppas liksom att färgen är väldigt tacksam och att det inte syns. Jag är också ganska glad att vi har valt en väldigt mörk färg. Hade vi valt vit så hade ju allting synts. Så att jag är väldigt glad att vi har valt en kulör som är väldigt stark typ. Jag har ju inte visat er typ det största vi har gjort i bussen. Det var någonting som gjorde att vi inte kunde bära in köket. Vi kunde inte måla färdigt bussen. Nej men det var verkligen någonting som stoppade upp hela vårt bygge. Och det har vi äntligen gjort färdigt nu. Och vi är så glada över att vi gjorde det. Det blev så himla bra. Det blev inte så bra som jag hade önskat. Men jag är ändå helt okej nöjd. Så jag ska visa er lite. Vi har försökt rama in våra fönster. Och vi hade ju problem att hitta material till det. Jag tycker ändå det blev väldigt bra. Det var ju väldigt svårt att få det helt jämnt liksom. Men vi tycker det blev skitbra.
Vi ska äntligen måla vårt badrum. Oh my god, kan ni fatta detta? Jag kan inte fatta det här. Du har inte ens sett färgen. Nej. Så glad. Wow! Det kändes mörkare på bild eller? Ja. Nu känns den verkligen Det känns liksom... alltså så här gräsaktigt. Ja, jag vet inte. Nu gillar jag inte den. Oh my. Okej, nu blir det mörkare. Jag vet inte. Alltså den är snyggare på väggen. Alltså den är ju mycket snyggare på väggen än vad den är i. Nu har vi målat vårt första lager och nu ska det torka i 4 timmar. Det blev så bra. Det känns väldigt tacksam den här färgen och det känns bra. Men jag hoppas den blir så här riktigt fyllig typ när man har lagt några lager till på. Den är så fin. Det matchar de gröna buskarna här ute, det ser så fint ut. De här stora svarta plastgrejerna sitter runt våra lampor bak. Och nu när Ali har gjort så fint där bak så de här var ju lite, de hade tappat lite färg och var lite ojämna och sådär. Så jag har målat om dem med plastfärg. Så jag tänkte jag skulle lacka dem också. Nu är det dags att måla lager nummer 2 i badrummet. Alltså jag var väldigt skeptisk först men jag tror att det här blir jättebra. Den här färgen är så fin. Kommer nog bli ännu finare med ett till lager. Alltså den är så fin. Också den är väldigt tacksam den här färgen. Oh my god, det här kommer bli så snyggt. Då sätter vi en timer på 4 timmar. Och det är Ali som slipar där bakom. Ni undrar vad det är som låter. Vi har ju nu målat 2 lager i badrummet och det känns, jag älskar den här färgen. Den är så fin. Den är helt smaragdgrön och jag tror att det kommer bli så fint när vi får in liksom de här mässingsdetaljerna och vår fina toalett.
Det är ju lite jobb kvar med badrummet. Vi ska ju sätta dit alla blandare och vi ska koppla in vatten och vi ska sätta på liksom sista ytterdelen här och dörren och sådär. Så att det kommer att bli badrumsbyggande nästa vecka också. Men det känns så sjukt, det känns som att det verkligen börjar hända grejer här inne nu. Det känns som att det har skett typ ett skifte i... Det är så svårt att förklara, men det känns som att vi typ snart ska åka. Det har hänt så mycket den här veckan. Vi har byggt en hel sittbänk, vi har skruvat fast hela vårt kök, vi har satt dit kylskåpet, vi har fått in diskbänken, vi har börjat måla vårt badrum, jag håller på med köksluckorna där bak. Alltså det händer så mycket grejer, känns som att vi typ snart ska åka. Det känns helt sjukt. Nästa vecka fortsätter vi på badrummet. Då ska vi installera alla våra fina, fantastiska mässingsdetaljer. Och ni ska äntligen få se vår fina toalett. Vi är så taggade. Tack så jättemycket för att ni har tittat den här veckan. Glöm inte att prenumerera på kanalen och bli medlem på vår kanal. Vi har ju också fixat medlemskap nu, så att om ni vill stötta vår resa sen när vi ger oss ut på vårt stora äventyr så kan ni klicka på bli medlem. Det hjälper ju oss jättemycket. Så ses vi nästa vecka. Hejdå!